Välkomna hörni till Siktensfortet. John heter jag och kommer då att vara er guide. Och så här är det att under kalla kriget, då är Sverige orolig för att ett eventuellt krig mellan NATO och Warszawapakten ska bryta ut. Och man tänker sig att om de här två blocken då, om de här militärallianserna hade gått i krig, då skulle Norden bli en måltavla för en invasion från sovjetiskt håll. Och det är helt enkelt att Sovjetunionen ville inta Norden för att då kunna kontrollera det här kustområdet som då ligger mot Nordatlanten då, helt enkelt. Och en prioriterad anfallsväg för invasioner av Norden då, det är att gå genom Norrbotten. Så fienden som kommer från Nordryssland, Nordfinland, Norrbotten. Och det är för att det är landväg ens emellan. Det är mycket lättare att anfalla via land än via vatten då. Så eftersom Norrbotten då är en prioriterad anfallsväg, så bygger man ut under kalla kriget den då befintliga Kalixlinjen. Det är då en militär försvarslinje. Och när man bygger ut den här försvarslinjen, så kommer det att bli den kraftigaste i Sverige. Och hur många befästningar och skyttevärn och militära anläggningar som finns i den här försvarslinjen, det är lite oklart. Men vi vet säkert någonstans kring 3000. Det kan finnas 3-4000 till och med, för att det är oklart. Men säkerligen kring 3000. Pers. Bemannar då ett sånt här kanonkor. Och då ser ni att det finns ett litet skal här utanpå. Mm. Det här är ett napalmbombskyddsskal. Om napalm lägger sig här, då ska inte det bli för varmt här inne för besättningen. Jo hörni, det glömde jag säga där ute. Det är så här att det vet jag att ni hade redan koll på det innan, men det här är gamla fartygskanoner från ett stridsfartyg vid namn Fylgja. Jaha, från Fylgja? Jaha. Fylgja, för Fylgja har man ju skrotat på 50-talet. Och då har man tagit kanoner, det var ju fyra stycken så här dubbelkanontorn, kaliber 15,2. De har stoppat de kanonerna, inte kanontorn, utan det är hiss- och självanordningen samt kanonerna på Fylgja. Men på plats som man bygger kanontornet runt om. Men det här är då Fylgjas kanoner. Jag hörde att ni pratade om Fylgja där nere. Ja, det var ju utbildningsfartyg mycket för. Mm. För, ja, de sa ju att det var Sveriges vackraste fartyg. Va? Ja. Det var ju vitmålat. Mm. Ja. Det var. Och så det här är ju då, så nu finns det då fyra stycken av Fylgjas 8, 15 cm kanoner finns ju kvar idag. Här då. Mm. Jo. Och 1960 så är de här fyra forten färdigbyggda. Mm. Det glömde jag säga där ute. Men, jo. Så att just eftersom de här från Fylgja så är de tillverkade 1903. 1905 som har stoppat de här från Fylgja. Och i mitten av 50-talet då har man moderniserat de här med el och tryckluft. Och det har man skrivit med en tidskritiska. De här är moderniserade. Som sagt 15,2 cm såna här granater. Och då har du 17,5 km är effektiv skjutavstånd på den här. Och ni känner säkert till att eftersom det är fartygskanoner så träffar de på centimeter när de skjuter. De kan skjuta just över 2 meter, men inte träffsäkert. 17 meter är träffsäkert. Och det är ju efter moderniseringen som de blev ökat effektiv skjutavstånd. Alltså. Krutet samt granaterna. Då stoppar man i en granat här. Och här har du en sån här krutpåse som man då. Ah, ja. Sen laddar bakom granaten. Då laddar man 1-3 påsar beroende på skjutavstånd. Mm. Och när krutladdningen skickas upp till kanonkornet så är ni en sån här kardus, plåtcylinder. Men du stoppar inte in någon plåtcylinder här inne, utan det är bara krutpåsar och där inne. En gång i tiden så laddar de karduspåsar 6 spetsar framme lite grann. Ja. Och så är det 3 hål så det. När man väger upp krutet och sen lägger man. Jo, man kan gå in och ut längs båda sidorna på den här. Och tanken är att om en kärnvapendetonation hade skett i det här området, då skulle tryckvågen, stötvågen, som den här bomben skapar,
Den ska du bara blåsa rakt genom tunneln och ut på andra sidan. Och då är dörren in till fortet igen stängt. Så själva fortet har inte någon skada av den här stötbågen. Nej. Fyravåningsfort här. Och golvet i trapphuset är faktiskt löstagbart. Golvet är gått plocka lös. Och det är för att du har en hissanordning i taket. Så då kan man plocka lös golvet. Och då kan du med hissen här fira ner ammunition och tyngder till de olika planen på anläggningen. Helt fantastiskt vad de liksom kunde göra, vad de gjorde för. Det här, vad sa du, var det från 60-talet? 1960 är perfekt. Ja. Precis då, 1960. Och det här, ja. Rummet, det här är ursprungligen det rummet som man kallar för krutrummet. Och det kallar krutrum. Så de här krutpåsarna som ni såg på bilden, ja. Alla de påsarna finns här inne i samband med cylindrarna. Så då stoppar man in påsarna i cylindern. Och sen så lägger de på bordet, öppnar luckan och sen så skickar du in krutladdningen och då kommer den att komma in i botten på den här kanontornshissanordningen. Därifrån så skickas den upp till kanontornet helt enkelt. Det finns ju ingen krut här nere idag. Idag är rummet ett museerum, ett utställningsrum över Fylgia samt Sverige och Norrbotten under kalla kriget. Och båda de här fartygen i glasmonten är faktiskt Fylgia. Aha. Det vita fartyget, det är när Fylgia är sjösatt år 1905. Och det gråa fartyget, då är Fylgia moderniserad 39. Så det är samma fartyg med före och efter en modernisering. Och då bär man ju dessa två per hand. Och så stoppar man krutladdning här, granat där. Och då skickas de upp till kanontornet. Ja. En nödutgång mitt i allt. Där, ja, nu ska du höra en sak, det är nödutgång, men... Det är via den här hissen som man klättrar när man ska bemanna kanontornet. Så där viken, ja. Ska man inte ha kopplat. Man hade fått klättra här 12 meter tills du kommer upp i kanontornet. Det här vi ser är själva avståndet mellan här med fortet, betonganläggningen och där har du bergsväggen. Och man bygger det så gott man kan med ett avstånd till bergväggen. Och då står det på massiva fjädrar och kuddar. Och det är för att en eventuell stötvåg från en kärnvapenintervention. Det är bara berget som ska känna av den här stötvågen. Man ska inte känna av det i princip någonting här inne. Då det står på avstånd på fjädrar helt enkelt. Mm. Så det är det vi ser här. Det är en servicelucka som vi tittar in i nu. Som man kan se. Här är stridsledningscentralen, ledningscentralen, så att från det här rummet här bestämmer man faktiskt vars kanontornen på det här berget ska skjuta. Ovanför det här fortet, de kanonerna vi såg, samt kanonerna som är vid grannfortet. Och grannfortet är mindre, det är bara på 3 våningar, så då styr man båda på kanontornen från den här ledningscentralen. Ivar Adam, kom! Ivar Adam från Olof Adam. Ivar Adam, eldsignalering ropa. Kom. Ivar Adam från Olof Adam. Ivar Adam, eldsignalering ropa. Kom. Ivar Adam, ett lag kom. Ivar Adam, fyr. Ivar Adam, fyr. Ja, ja, det är det. Ja, det är garanterat. Röret kommer ju ut där. Ja. Ja, Tore. Du står här mellan Fylgias eldrör och njuter i solen. Men hur var det här på Siknäsfortet tycker du? Fantastiskt trevligt besök. Mm.
vi fick reda på väldigt, väldigt mycket om saker som men jag inte hade en aning om, va? Guiden, var han någonting att ha? Såklart, han var ju. Kom inte med ledande frågor. Jo då, han var väldigt duktig. Jättebra. Jag uppskattar att höras.